Jag är domare i en förvaltningsrätt. Som domare har jag huvudansvar för att ett mål blir tillräckligt utrett och att målet avgörs rättssäkert. Som domare är jag också ordförande och leder den muntliga förhandlingen. Det innebär att jag ser till att alla får komma till tals, att frågorna tas i rätt ordning och att allt går till på rätt sätt. Som ordförande har jag också ansvaret för ordningen i rättssalen så att förhandlingen ska kunna ske i så lugn och trygg miljö som möjligt. En domare är självständig i sitt dömande. Det betyder att ingen kan bestämma eller beordra mig att fatta ett visst beslut. Varken domstolschefen eller regeringen. Som domare bestämmer man inte själv vilka mål man ska ha, utan de fördelas ut slumpmässigt. Och allt det här är till för att göra rättssystemet så säkert som möjligt.